Woo! Oh, jävlar! Månresan, det handlar om. Jag var 33 år gammal när jag sålde min lägenhet, allt jag äger, blocket, för att bygga på den här drömmen. Show-off så inte batteriet på, alltså. Nej. Tja! Det är bra, är du själv? Hej! Fan, David. Alltså, kan någon ta dörren här? Jag håller på och försöker få lite ström här. Fan, jag tappade täckningen. Tappade täckningen här precis. Nu jäklar, David. Ja. Jag skulle göra en show-off här utanför, fick jag ingen täckning. Så David, här, det här nu, det är härifrån du ska, det är det här klippet du ska ha med. Woo! Oh, jävlar! Tjena Martin. Seger igår. Så jävla bra. Var det där? Nej. Spännande att vara tillbaka och se alla glada Igomooners. Vi kan väl ta ett varv och synka lite. Vad var positivt förra veckan? Budgeten, eller goalsen och sådär, för den här månaden är 1,1 miljoner. Precis. Har vi några beläggningsgrad att berätta? Jag är på 53% om jag kommer ihåg rätt. Men... Mm. Du sa det bra förra veckan, liksom. Man vet inte, så här, man känner att man går upp på varvstoppet, men man vet inte vilken grej man ska suga tag i. Och ska jag kolla på de här analyticsen som vi har ifrån den här office vibe, så är det våra två så här svagaste så här, vad ska man säga, metrics. Det är ändå en indikator. Och det är att jag ser att folk säger att det är stressigt emellanåt. Och sen är det här med wellness. Det är också en grej som vi kan prata om. För det är ju våra två svagaste. Jag tycker det är syftet med hela den office vibe-grejen. Det är att faktiskt, men de här som ligger längst ner nu, vad kan vi göra? Jag kan inte läsa tankar liksom. Vad vill vi göra för att vi ska må bättre? Och det tyckte jag var lite småintressant med när han Deepak Chopra pratade mycket om det här på keynote, om att allting är ju bara vad man föreställer det, vad det ska vara. Och det här med stressen här inne, jag menar, vi är 53% belagda totalt sett på byrån, men det är stressigt. Det är stressigt. Det är för att det är självskapande liksom. Och alla här inne, det börjar med oss själva. Vi måste fundera på vad kan jag göra för att det inte ska vara stressigt. Så det får ta 2 timmar, 3 timmar. Jag vet att jag kommer vara igen nästa vecka liksom. Men eller något som är bra, det var ju typ Reiki och typ skärm liksom. Absolut. Om man sitter och matar kort, då försvinner ju inget. Absolut, precis. Det vi pratar om i 1,5 år. Skärmen är ju där bara. Skärmen är där, Rike finns, vi har licenser liksom. Mm. Men det är varenda person här inne ansvar, så att det inte blir så. Att det blir en backlog varje vecka som ska totaluppdateras. Mm. För att man inte använder det. Det är inget annat än vilja faktiskt, det är inte en slarv. Det är precis samma dialog som vi satt i för drygt 1,5 år sedan när vi sa så här, vadå, menar vi att vi ska gå in och tidsrapportera i PE? All tid jag lägger ner, hur ska det gå liksom? Ska jag då logga in i PE?
Hur ska jag komma ihåg det? Hur ska jag göra det? Alltså, det är ju samma sak här. Det är ju en vana. Det handlar inte om att lägga mer tid. Vi alla här sitter och liksom skriver någonting på en lapp eller något Evernote-dokument, sitter i en Excel. Eller, alltså någonstans lägger vi redan den här tiden. Lägg den i Brike.